Fort. Ett. Två. Kör. Nummer tre, Spanjol, öppnar bra. Det gör utifrån också nummer sju, Manifest Boko. Galopp för nummer fyra, Loki Diamant. Sju, Manifest Boko för nummer tre, Spanjol. Galopp också för två, Vicky Montoya. Sju, Manifest Boko leder. Närmast följd av nummer tre, Spanjol. Sedan har vi nummer 6, Peppermint, ett Sanchez Hubertus, femte häst, nummer 5, Engens Hero. 500 meter efter en 17,9 med nummer 7, Manifest Boko i ledningen. Följs närmast av nummer 3, Spanjol, och 6, Peppermint. Som fjärde nummer 1, Sanchez Hubertus. Längre ner som första häst i andra spår 8, Trixtina Hudson. Invändigt är 5, Engens Hero. Sedan avslutar nummer 4, Loki Diamant, och 2, Vicky Montoya. Nummer 7, Manifest Boko leder. En 17,9 första 500 blir en 18,7 då, första 1000. Vi börjar sista varvet med 7, Manifest Boko, före nummer 3, Espanyol, och 6, Peppermint. Första häst i andra spår 8, Trixtina Hudson, har i rygg nummer 2, Vicky Montoya. Sedan 1, Sanchez Hubertus, och nummer 4, Loki Diamant. Avslutar ju 5, Engens Hero. 800 meter återstår. Ut på sista bort, långsidan leder 7, Manifest Boko, före nummer 3, Espanyol. Första häst i andra spår 8, Trixtina Hudson. Invänt är 6, Peppermint. Femte häst är 2, Vicky Montoya. Sjätte 4, Loki Diamant. Knappt 600 meter återstår. Nummer 7, Manifest Boko, före 3, Espanyol. I tredje spår kommer 2, Vicky Montoya, som följs av 4, Loki Diamant. Nummer 7, Manifest Boko, före nummer 3, Espanyol. Galopp för 2, Vicky Montoya. Det är 7, Manifest Boko, som är i ledningen med nummer 3, Espanyol, i rygg. På väg in på upploppet så leder 7, Manifest Boko, skuggad av 3, Espanyol. 7, Manifest Boko leder. Här utmanas nu utav nummer 3, Espanyol. 7, Manifest Boko invändigt. 3, Espanyol fram på utsidan. 7, Manifest Boko, eller nummer 3, Espanyol. Nummer 3, Espanyol. Diskvalificerad häst nummer 2, Vicky Montoya.